Hej, nu är det dags för en idolträff igen och jag behöver ju Donny vid min sida och även Sofia tänkte jag. Tudelu! Hej! Vi ska ju för första gången hänga i radiohuset. Ja. Mm. Och vi har en tjej som heter Angela som ska träffa sin idol. Vem då? Är frågan. En av Sveriges största på Musical.ly. Oh! Vem då? Nathalie. Danielsson. Ja! Vi tänkte fika lite. Och vi får inte glömma vindruvorna. Druvor. Från Skåne. Så bli inte förvirrade för att vi är i Petra Star häng i studion. För att idag är det en idolträff i den här studion. Ska vi gå upp och hämta Angela? Ja, ja. Ja. Känns det kul? Ja. Vad är du mest peppad för? Att träffa Matti. Ja. Eller när du fick reda på att du hade vunnit? Vad tänkte du? Det var såhär, först var det, vi trodde att det var någon som hade besvinkt mig, men jag trodde att det var Jeffrey Star. Jeffrey Star? Ja. Men, ja, sen så ringde han igen och då sa han att det var Petri Star. Och då förstod jag att, aha, det var hela tävlingen jag hade. Det var kul! Ja. Vad tänkte du då? Hur kändes det? Jag bara, va, men om man var det så fick jag typ lite panik och sprang ner till pappa och bara, skrek lite. Alltså alldeles strax kommer hon att gå här utanför. Ja. Jag blir nervös. Jag svettas. Vad vill du jobba med? Jag tror jag vill bli bloggare. Och sen vill jag bli modell. Hur började du på musik? Det var min kompis Filippa som tipsade mig. Hon bara, titta här, ska vi dansa typ? Förlåt? Ja. Hur började du musik till då? Det var min kompis Hanna som började. Det är Hanna. Vi har ju också försökt göra musiklist. Ja, jag är inte. You can stop looking at me, staring at me, be where I be, what I be. You can stop looking at me, so get up on me. Kändes det? Det kändes jättebra. Det var jättecoolt. Var hon som du trodde? Ja. Hon var inte så här som vissa andra typ så här kända personer. Nej. Hon var så här, hon var liksom mer lugn och så här snäll som hon är. Ja. Hon är som hon var typ som man trodde. Ja, på sociala medierna. Du fick göra Musical.ly, ställa dina frågor. Och ta foto. Ta bild. Mm. Blir det bra bilder? Ja. Vad var det bästa med hela? Att vi är musikalisk med henne. Och få ställa frågorna. Mm. Då fick man så här veta lite mer. Ja. Åh, gud vad kul. Tack för idag. Ja. Och vill ni söka in till den här tävlingen så kan ni gå in på sverigesradio.se/Petri Star.